Ja, då var klockan 21. Har ni saknat oss? Gällande bara. Oj, vad mysigt. Har ni hunnit fylla på glasen också? Ja, vi. Ska vi ta en sån här? Bira, bira, bira! Bira, bira, bira! Ja, fortsätt vi kör senare. För ni kunde ju det här, så ni kommer kunna läsa. Ska vi börja med Guns N' Roses skott? Göran, visa oss vägarna! We'll be right back.
Fan, ni är grymma! Vilken publik! Det är inte ens löningsdag! Och ni har sparat pengarna en hel vecka.